Kvällens föreläsning är den första i en föreläsningsserie som vi kallar Forskning pågår. Och syftet med den här serien är just att framhäva den forskning som pågår här på KB och visa just att KB är en aktiv, levande forskningsmiljö. Man skulle kunna säga att det är samlingarna som är KBs hjärta, men sanningen är att utan våra användare så skulle det hjärtat faktiskt inte slå. Så därför är vi väldigt glada att så stort antal forskare använder KB som sin arbetsplats och använder material i vår samling, våra samlingar för att forska. Dessutom så är det extra roligt att så många forskare inom våra specialområden, samhällsvetenskap och humaniora. Under hösten så har vi bjudit in 3 forskare som ska föreläsa om sina forskningsområden. Och ikväll så är det en stor glädje att få presentera Sam Holmqvist som är doktorand i litteraturvetenskap vid Uppsala universitet. Och Sam arbetar med en avhandling om svenskt 1800-tals translitteraturhistoria. Och ikväll så ska Sam prata om legenden Lasse-Maja. Så varmt välkommen Sam Holmqvist. Tack så mycket. Ja, till att börja med, hör ni mig bra om jag pratar så här? Om ni inte gör det längre så får ni gärna vifta lite under tiden liksom, så att jag märker någonting. Och samma, alltså som Agnes sa så blir det lite så här tid för frågor i slutet. Men om det är någonting som jag säger som ni liksom inte förstår eller tycker låter så jättemärkligt så får ni också gärna räcka upp handen så kan jag förklara det på en gång. Men jag skriver alltså en avhandling om svensk translitteraturhistoria, närmare bestämt svenskt 1800-tal och transmotivet i svensk 1800-talsprosa. Och det finns väldigt, väldigt få böcker som beskriver hur det var att vara transperson under 1800-talet. Det lilla som vi vet om hur transpersoner levde under 1800-talet, det är ofta berättat av andra. Det består av rättsprotokoll, det består av tidningsartiklar och så vidare. Men det finns ett fåtal undantag och ett av dem är just Lasse-Maja. Det här är Lasse-Maja. Lasse-Maja är sannolikt den mest kända transpersonen i svensk historia. Och Lasse-Maja blev känd för 2 saker. Dels för väldigt många och fräcka stölder. De här stölderna var i sig inte särskilt märkvärdiga. Ofta så har Lasse-Maja kallats en stortjuv. Men det var sällan frågan om att han stal mer än väldigt lite pengar eller några klänningar här eller lite mat där. Men däremot så var de just fräcka och det gjorde att man tyckte att Lasse-Maja var väldigt rolig. Det andra som Lasse-Maja är känd för är förstått att han periodvis levde som kvinna. Under 1900-talet så har man ofta sagt att Lasse-Maja bara gömde sig från polisen och andra genom att klä sig i kvinnokläder. Men det här är alltså inte sant. I själva verket så levde Lasse-Maja under långa perioder som kvinna. Efter inte så hemskt många år som tjuv, utan i 20-årsåldern redan, så fängslades Lasse-Maja och sattes på Karlstens fästning i Marstrand. Men redan då var han egentligen en stor kändis. Man hade rapporterat i tidningarna om den här märkliga tjuven. Det var också en berättelse som väldigt mycket spreds från mun till mun genom byarna. När Lasse-Maja hamnade på Karlstens fästning så fortsatte det här kändisskapet egentligen bara växa. På den här tiden så var fängelserna ganska öppna så man kunde åka till det här fängelset och titta på Lasse-Maja och också få höra henne berätta sina historier. Man slängde ner lite pengar till fångarna och så kunde man säga att så här, kan du inte prata om det här och här? Liksom. Och det här gjorde Lasse-Maja väldigt gärna. Lasse-Maja var en otroligt duktig berättare. Så att efter ett tag så började man till och med anordna ångbåtsresor till Karlstens fästning just med Lasse-Maja som dragplåster. Man skrev i annonserna att åk hit ska ni få se den här berömda stortjuven. När kronprinsparet en gång var och besökte Karlstens fästning så fick de också träffa Lasse-Maja och höra en berätta om sina historier. Och det som hände på den här fästningen, där Lasse-Maja från början sitter på ett livstidsstraff, det är att han 1833 skriver sin självbiografi. Och det är den här självbiografin som gör Lasse-Majas
liv helt unikt i svensk historia och faktiskt ganska mycket i hela världen. Inte så mycket det liv som Lasse-Maja egentligen levde, utan just att han själv har beskrivit det för omvärlden och eftervärlden. Det här är då den första utgåvan av Lasse-Majas självbiografi, en av de böcker som jag sitter och läser här på dagarna. Den vittbryktade äventyraren Lasse-Majas, egentligen Lars Molins, besynnerliga öden och levnadshändelser från dess yngre år till 1813, då han för sina begångna förbrytelser i kraft av kunglig Svea hovrätts utslag dömdes till livstidsfängelse på Marstrands fästning Karlsten, av honom själv författad. Böckerna hade väldigt, väldigt långa titlar på den här tiden. Vi kommer snart få se ett prov på en ännu längre till och med. Ofta har man spekulerat i om det var Lasse-Maja själv som skrev den här berättelsen. Men det finns egentligen ingen anledning till att tro att det inte skulle vara det. Lasse-Maja kunde, som de flesta svenskar vid den här tiden, inte skriva själv, men däremot läsa. Eller troligen läsa i alla fall, så vitt vi vet. De flesta svenskar kunde det, så antagligen kunde Lasse-Maja det också. Den här berättelsen är också skriven i en väldigt muntlig stil. Genren kan man känna igen från samtida skillingtryck, som var folkliga berättelser som lästes väldigt brett. Och just den här muntliga stilen tyder just på att berättelsen är just berättad. Alltså Lasse-Maja var inte en van skribent, men däremot en van berättare. Så att sannolikt har Lasse-Maja satt sig ner, berättat hela sin historia för en person som sen har gett ut den. Men antagligen så var det ingen som anade riktigt vilken succé det här skulle bli. Det sägs att berättelser om Lasse-Majas liv var den absolut vanligaste icke-religiösa boken i svenska hem under 1800-talet. Det här är förstås ingen som vet, eftersom man inte har några liksom ordentliga läsarundersökningar från den här tiden. Men det man däremot vet, det är att det kom dels en massa utgåvor av självbiografin och dels olika former av småtryck som baserade sig på den här självbiografin. Det första av dem, det kommer 1834, det vill säga bara ett år efter att självbiografin ges ut. Den här heter Lasse-Majas äventyr i Stockholm och är egentligen en väldigt förkortad version av självbiografin med lite Stockholmsfokus, men inte särskilt mycket. Enligt trycket själv, som ni kanske ser av honom själv meddelade åt utgivaren, så menar sig då trycket alltså basera sig på en muntlig berättelse av Lasse-Maja. Det är sannolikt inte sant, därför den påminner lite för mycket om självbiografin. Så att snarare är det så att den här utgivaren har läst självbiografin och gjort en omskrivning. Och grejen med den här självbiografin, eller en av grejerna med den, det är just att den är skriven i en sån här muntlig berättartradition och en litterär stil som vi inte är vana vid idag. Den är framförallt uppbyggd av väldigt korta anekdoter där Lasse-Maja berättar liksom först en kul sak som hänt den och sen en till kul sak som har hänt och sen en till. Den dramatiska kurvan som man liksom pratar om i romaner nu för tiden, den är nästan obefintlig. Det finns en liten så här att det går liksom Lasse-Maja mot slutet av sin liksom tjuvkarriär begår en kyrkstöld i Barkarby och där då hamnar på den här fästningen och där blir det någon slags vändning. Liksom. Det här är bara antytt. Egentligen så är det snarare så här en lång räcka anekdoter. Och det gör att vi idag tycker att läsa den från liksom perm till perm, det blir ganska tråkigt just för att vi saknar den här dramatiska kurvan. Men grejen med det är ju också att det har gjort att det är oerhört lätt att plocka ut några av de här anekdoterna och ge ut dem i såna här kortare berättelser. Och den här typen av folkliga småtryck var väldigt, väldigt populära. Man gav ut allt möjligt på det här sättet. Man skrev om nyhetshändelser, man tryckte visor. Ibland så förkortade man till och med hela romaner till så här ett format på några sidor som man sen sålde väldigt, väldigt billigt till folk på marknader och så här av kringvandrade försäljare. Överallt och på ett helt annat sätt än vad man sålde den här typen av liksom långa böcker som självbiografin är, som hade en mycket, helt enkelt mycket rikare publik. Så den här är tryckt på billigt papper, det är få sidor, den har varit billig att köpa. Upphovsrätten var liksom inte heller någonting som man egentligen hade på den här tiden, så att det var inte så att det var några problem eller så att Lasse-Maja var liksom tvungen att ge någon form av tillstånd för att man skulle göra på det här sättet.
Men sen fortsätter det här. Den andra upplagan av självbiografin kommer 1840. Den här bilden är faktiskt från en lite senare upplaga från 1844, men titeln är den ursprungliga från 1840. Innehållet är också exakt detsamma. Det är bara att jag har råkat fota den här bilden, den här boken istället. Men nu har den fått en ny titel som den också kommer utges under den här titeln nästan flest gånger av alla, nämligen Den byxlöse äventyraren. Den har också fått ett nytt porträtt som ni också ser där på bilden, som också kommer att tryckas om väldigt många gånger. Den har fått ett nytt förlag. Inte minst så är den satt i frakturstil istället för antikva. Frakturstil är alltså det som man också har kallat för tysk stil, som vi idag tycker är väldigt svårt att läsa. Nu är det en väldigt dålig bild, men ni kanske ändå ser lite av den här. Men i gamla tidningar, i gamla tryck, så brukar man se den här stilen som vi nu tycker är så här väldigt... Ja, men helt enkelt väldigt svårläst, till skillnad från då antikvan som är den som vi fortfarande är vana vid nu. Under 1800-talet så finns de här två sätten, de här två stilarna parallellt hela tiden. Men det intressanta här är att frakturstilen egentligen är den som är lite folkligare. Så att man kan spekulera i om frakturstilen i den andra upplagan av självbiografin faktiskt kanske har lite att göra med den otroliga explosion av nya upplagor som kommer efter den här. När den här ges ut så läser man också blivit frigiven. Det blir den nämligen några år efter att självbiografin kommer ut. Och antagligen så är det så att Lasse-Maja har skrivit den här självbiografin just för att kunna bli frigiven. Det var ganska vanligt att man fick ett livstidsstraff som var det Lasse-Maja hade. Men sen blev fri efter några år istället. Så att Lasse-Maja satt väl ett 20-tal år på fästningen, vilket förvisso är väldigt lång tid, men ändå inte hela sitt liv. Så att i självbiografin så avslutar den med att säga just att så här, nu har jag lagt alla de här dumheterna åt sidan, nu är jag ärlig, om jag blev utsläppt nu så skulle jag aldrig tjuva mer, och dessutom så är jag alldeles för gammal för sådana dumheter. Och det är antagligen ett led i just att försöka bli frigiven, och anledningen till att Lasse-Maja blev frigiven är antagligen också just att vid det laget så har den blivit så känd. Så att det finns liksom en PR-kupp att göra här genom att släppa Lasse-Maja. Men jag ska inte tråka ut er med precis alla upplagor av den här, för i sådana fall så kommer det här ta jättelång tid. Men här är en bild på inte alla upplagor, men några av dem. Självbiografin ges ut i nya upplagor under hela 1800-talet och 1900-talet. Den senaste utgåvan kommer 2006 på Bakhålls förlag. Den finns också att läsa digitalt på Litteraturbankens hemsida om man vill läsa den. Under 1800-talet så ger man parallellt ut självbiografin i ständigt nya utgåvor, samtidigt som man ger ut den här typen av småtryck. Så att väldigt många av de här bilderna, nästan hela liksom de två översta raderna, de är just på de här småtrycken. Självbiografin uppdateras ofta lite med så här, vad som har hänt sen sist i Lasse-Majas liv. Som ett litet stycke längst bak, skrivet i tredje person, där man säger i princip att nu är Lasse-Maja frisläppt. Sen frigivningen så har han gjort det här och det här. Ofta så står det just att Lasse-Maja numera lever hederligt. Ibland så berättar man att han har fått ett litet hemma, alltså en liten gård på landet där han lever. Ibland så berättar man också att han numera reser runt i landet och berättar om sina äventyr klädd i kvinnokläder. Det finns också en lustig anekdot som är med i en del utgåvor där man berättar att Lasse-Maja har varit i Stockholm och då dragit så otroligt stora publikskaror när han ska berätta, så att polisen har fått gå in och liksom så här styra upp det här. Och så säger man då lite skämtsamt att det här är första gången som polisen faktiskt har hjälpt Lasse-Maja och inte tvärtom. Men utgivningsperioden för de här trycken blir väldigt, väldigt lång. Det första småtrycket, som jag sa, kom 1834, ett år efter självbiografin, och det sista kom 1950. Sammanlagt så kommer det ut ett 20-tal upplagor av själva självbiografin. Av småtrycken så kommer det 6 olika längre versioner som sen i sin tur har kommit ut i en mängd olika upplagor, ofta med så små variationer, kanske på olika förlag, med olika bilder och så vidare.
Flera av dem anger också en upplagesiffra, men däremot så är det inte särskilt säkert att de stämmer. Till exempel så finns det ett sånt här småtryck som jag har hittat första gången 1887 och sista gången 1899. Som på den här sista 1899-utgåvan säger sig vara den 44:e upplagan. Även om jag bara hittat 8, så det här är oftast kanske ett PR-trick för att liksom kunna sälja ännu mer. Men oavsett det så har det i alla fall kommit väldigt, väldigt många. Det som händer under 1900-talet är att den här utgivningen förändras. Framförallt så ger man ut självbiografin. Man fortsätter ut småtrycken en bit in på 1900-talet. Som jag sa kom det allra sista 1950, men det är då egentligen ganska liksom omodernt och märkligt. Och ges ut i en lite, också lite konstig mjukpornografisk utgåva som är den röda bilden som ni ser längst till höger, som jag ska komma tillbaka lite till. Alltså den sticker liksom ut. Normalt sett så är det under 1900-talet, efter kanske 1910-1920, så är det självbiografin som kommer ut. Och då börjar man också ganska tidigt under 1900-talet, faktiskt samtidigt som man fortfarande ger ut den här typen av småtryck. Men samtidigt så börjar man då betona karaktären av historiskt dokument kring den här självbiografin. Den första sådana utgåvan kommer 1916. På Bonniers förlag som också gav ut andra upplagan av självbiografin. Och där står det så här på baksidan. Ur de gamla folkböckerna stiger oss till mötes en förgången tids liv och levande. Och bäst lär vi känna seder och synpunkter hos döda generationer genom de böcker som en gång varit varmans läsning. Så att här kommer då Lassemans självbiografi ut i en serie som ger ut just olika typer av böcker som har varit väldigt stora en gång för länge sedan. Och det fortsätter man med under 1900-talet. Man betonar det här liksom självbiografin som en gammal klassiker eller en folklig klassiker. Ofta har man med något kortare för- eller efterord också för att liksom förklara den här berättelsen. Men Lassemans popularitet fortsätter även om den ser lite annorlunda ut. Man slutar skriva såklart om Lassemajas faktiska liv så snart han dör 1845. Men Lassemaja som myt lever kvar väldigt länge. Under 1900-talet så har han kanske framförallt blivit spridd genom en film som kom 1941 och genom en tv-serie som kom 1971. Fortfarande så är Lassemaja välkänd genom en massa restauranger som bär hans namn. Det finns frisörsalonger. Lassemajas liv sätts upp på teater lite då och då. Men väldigt ofta så är det man får i de pjäserna och överhuvudtaget i berättelsen om Lassemaja en ganska retuscherad bild. I de här återberättelserna av Lassemajas liv så är Lassemaja betydligt mer heterosexuell och framförallt betydligt mer man än vad han är i sin självbiografi. Så för att nu nämna återigen vad som jag kanske skulle säga att jag allra helst vill att ni tar med er härifrån idag. Och för att vara väldigt, väldigt tydlig. Lassemaja klädde inte ut sig till kvinna för att komma undan polisen. Lassemaja klädde överhuvudtaget inte ut sig. Lassemaja levde i väldigt långa perioder som kvinna. Här är tre olika bilder på henne i kvinnokläder. Lassemaja hade en hel del kvinnoyrken. Hon arbetade som kokerska, som jungfru, som hushållerska och också på bordell under flera perioder. Lassemaja hade också både långa och korta kärleksrelationer med både män och kvinnor. Hur Lassemaja identifierade sig och sitt kön, det vet vi ingenting om. Trans under 1800-talet är en komplicerad historia därför att vi inte har begreppet trans under 1800-talet. Ordet trans som vi använder idag, det kommer från transvestism som är ett ord som uppfanns 1910 av en tysk sexolog som heter Magnus Hirschfeld. Han syftade egentligen med transvestiter på en betydligt bredare grupp än vad vi idag tänker på när vi pratar om transvestism. I Hirschfelds transvestismbegrepp så innefattas egentligen alla typer av transpersoner, det vill säga även transsexuella, icke-binära transpersoner. Allting. Alla som inte helt och hållet identifierar sig med det kön som de har tillskrivits vid födseln.
Däremot så fanns det såklart långt innan Hirschfelds begrepp människor som var transpersoner, eller som vi skulle definiera som transpersoner om de levde idag. Eller som vi kan gissa skulle identifiera sig själva som transpersoner om de levde när det här begreppet fanns. Oftast var det ganska okomplicerat. Alltså folk har alltid levt lite som de har velat. Människor som har identifierat sig som kvinnor har levt som kvinnor. Människor som har identifierat sig som män har levt som män. Det är egentligen lite svårare än så. Exakt hur det har gått till och hur det har fungerat i samhället, det vet vi väldigt lite om. Och en anledning till att vi vet så lite om det är helt enkelt att de här människorna har väldigt sällan synts. De gånger som vi får syn på dem, det är dels när det är exceptionella kändiskap som Lasse Majas. Det finns som sagt en person i svensk historia. Den andra gången det är just när de har ställts inför lagen på olika sätt. I domstolsprotokoll, när det har blivit någon form av skandal. Men det här har oftast skett just i mötet med liksom en överklass till exempel. Eller i mötet med juridiken, i mötet med lagen. Antagligen så var det så att människor kunde leva som det kön som de identifierade sig som i mindre samhällen utan att det var liksom någon större grej. Men dessutom så fanns det inte riktigt någon anledning att diskutera trans- eller könsidentiteter helt enkelt för att man inte hade de begreppen och man tänkte inte på det sättet. Man hade inte en känsla av att varje människa har en könsidentitet eller har ett kön eller borde identifiera sig som ett kön. Så att Lasse Maja inte skriver någonting om sitt kön i självbiografin, det är inte alls konstigt. Under långa perioder levde han som kvinna, under andra perioder levde han som man. Vad som egentligen avgjorde de här valen, det vet vi ingenting om, för det skriver inte Lasse Maja någonting om. Det enda som vi vet helt säkert, det är att han verkar ha levt ett vardagsliv både som man och som kvinna. Det var alltså inte så att Lasse Maja tillfälligtvis levde som kvinna eller tillfälligtvis levde som man. Utan han levde som båda de här könen, men under olika perioder. Det som man kunde möjligen identifiera sig som under den här tiden, det skulle ha varit hermafrodit. Det här var på 1800-talet ett väldigt brett begrepp. Idag så använder det ju som en ålderdomlig och nedsättande synonym till intersexualism. Det vill säga ett begrepp som vi använder om barn som föds utan att läkarna tycker sig kunna tillskriva barnet ett kön vid födseln. Men under 1800-talet så används det här inte bara om intersexuella personer utan även om dels transpersoner och dels personer som antagligen inte skulle identifiera sig som trans eller intersexuella överhuvudtaget utan bara kanske maskulina kvinnor eller feminina män eller homosexuella. Allt det här hänger ihop i en enda stor gröt under 1800-talet. Men det var ändå en möjlighet, det fanns en sån möjlighet att kunna identifiera sig som hermafrodit. Vi vet att det fanns folk som gjorde det. Ett exempel är till exempel Andreas Bruse som är den andra personen innan 1900-talet som transperson har skrivit en självbiografi i Sverige. Andreas Bruses självbiografi kom aldrig ut till skillnad från Lasse Majas utan gavs ut först 2013 av hans släkt och av en litteraturvetare som heter Inger Littberger Casoro så. Men den finns alltså att köpa i handen nu och är också att rekommendera för att den just ger en självbiografisk berättelse om hur det var att leva som transperson. Men skillnaden mellan Lasse Maja och Andreas Bruse, eller det finns många skillnader, men en av de absolut viktigaste skillnaderna det är just att Lasse Maja växlar mellan könen, lever som både man och som kvinna. Andreas Bruse däremot, han vet redan som barn att han är en man. Däremot så har han tillskrivits kvinnligt kön av sina föräldrar och av sin omgivning. Så att han går egentligen bara och väntar på att omgivningen ska förstå att det har blivit fel och kämpa ganska hårt sen för att de ska göra det. När han är tonåring så övertalar han sin pappa om att ta med honom till en läkare. Och den här läkaren skriver just ett intyg om hermafroditism. Och det gör att Andreas Bruse då kan få ett manligt namn och kan ta ett mansyrke, kan leva tillsammans med en kvinna, kan leva resten av sitt liv som man. Men så Lasse Maja skulle ha kunnat identifiera sig som hermafrodit men skriver absolut ingenting om det och gjorde det sannolikt inte.
Men om det här är för att han faktiskt inte identifierade sig på det sättet eller upplevde att hermafroditkategorin var fel på något sätt, eller för att han också kanske bara trodde att det här skulle göra det lättare att göra sig populär, det vet vi tyvärr ingenting om. Men en sak som gjorde den här berättelsen så populär, det var alla sexskildringar. Och nu kommer vi tillbaka till den här 1950 års utgåva, Lassemajas öden och äventyr, den som är till vänster blir det. Som alltså är en slags mjukporrutgåva, dels för att man har den här bilden som då föreställer Lassemaja. Det är Lassemaja som är påklädd. Det här är då en scen i självbiografin när Lassemaja hjälper tre systrar som hen arbetar som kammarjungfru åt att klä på sig. Och det här är en typisk sån scen där Lassemaja liksom vill skoja till det lite. Och berättar då att vid det här tillfället så har den plötsligt intagits lite för mycket av de här tre kvinnorna och måste fly från rummet. Men det här är liksom ett exempel av många. Den andra boken som vi ser, det är en pocketutgåva från 2003. Det är faktiskt också en av de första böckerna som uttryckligen pratar om Lassemaja som transperson. Och som ni ser så anspelar man även här på sex på olika sätt i berättelsen. Och det som Lassemaja gör i självbiografin, det är att han berättar just om alla sina relationer på ett ofta väldigt roligt sätt och på ett fräckt sätt. Så att läsaren ska skratta och läsaren ska tycka att det är lite kul och lite spännande med alla de här sexscenerna som dels är provocerande för att det är öppna sexscener, ofta ganska tydliga liksom för att vara den här tiden. Men dels också för att de sker med både män och kvinnor, ofta också med flera kvinnor på en gång. Så att det är mycket som liksom inte riktigt passar in i normen i det här. Det Lassemaja beskriver i självbiografin, det är dels de här längre relationerna. Han lever som fästmö, är bland annat förlovad med en präst under en period. Han lever också som älskarinna, men också som pojkvän och så vidare. Dels så finns det också korta sexscener. Dels när Lassemaja är sexarbetare. Och dels när Lassemaja ligger med lite alla möjliga personer som kommer i hans väg. Och den här berättelsen handlar väldigt mycket om just hur alla som möter Lassemaja älskar Lassemaja. Alltså den här självbiografin är liksom oförblommerat självälskande. Lassemaja tycker själv att han är otroligt snygg, rolig, smart och bra på alla sätt. Och lyckas också övertyga läsaren om att det här är sant. Så att alla som möter Lassemaja vill ligga med henne. Helt oavsett om de möter henne som man eller som kvinna. Eller om de möter henne som en kvinna som de tror sig veta är man. Och här finns det liksom erotiska möjligheter både till heterorelationer, till homorelationer och till alla varianter däremellan. Till exempel så är Lassemaja under en period trolovad med en bondson samtidigt som han flörtar väldigt mycket med hans syster. Som han då också delar säng med, vilket ju var det vanliga på den här tiden. Det var vad man gjorde som fattig. Man delade säng med andra i hushållet. Så att i den triangeln så kan man dels prata om en lesbisk relation tillsammans med den här systern, samtidigt som man kan prata om en heterosexuell relation med den här bondsonen. Väldigt ofta så använder Lassemaja transuttrycket också som ett erotiskt verktyg i sig. Lassemaja är snygg som kvinna, men nästan ännu snyggare för de som vet att han egentligen är då den här Lassemaja, den otroligt kända tjuven som klär sig i kvinnokläder. När Lassemaja ligger med män så poängterar han gärna att han just inte ligger med dem. Han koketterar lite skämtsamt om sin förgivna oskuldsfullhet och hur han liksom skojar med de här männen och säger att nej, men jag har aldrig kysst någon förut, trots att läsaren vet att det har skett både en och två gånger. Men han skojar också med läsaren och kallar sig själv för till exempel ett onyttigt föremål när det är en man som vill ligga med henne. Vi vet inte riktigt om det beror på att Lassemaja inte faktiskt ligger med männen utan bara har liksom längre erotiska relationer. Personligen tycker jag att det verkar osannolikt för att det verkar ju jobbigt och bara krångligt på alla sätt. Men vi kan såklart inte veta.
Däremot så finns det också en möjlig förklaring som är att sex mellan män faktiskt var förbjudet vid den här tiden och inte särskilt populärt. Så att skriva det i en bok hade nog varit mer eller mindre omöjligt. Det andra, ska vi se, ska byta bild igen. Så. Den andra saken som gör Lasse-Maja så populär, det är den här fräckheten som jag nämnde tidigare. Det finns en fräckhet gentemot makten framför allt. Alltså Lasse-Maja skämtar med alla som hen träffar. Precis alla. Och det i sig är ju inte så roligt, utan det som man tycker är framför allt är roligt, det är att Lasse-Maja skämtar med de här människorna som man inte får skämta med. Lasse-Maja skämtar med polisen, Lasse-Maja skämtar när den är i domstolen. Lasse-Maja skämtar till och med när den har fått ett spöstraff och ska bli satt på fästning. Så skämtar han med provossen, den som ska utdela det här spöstraffet. Och det här gör Lasse-Maja till just den här, så här uppstudsiga personen, den här rebellen som han också blir känd som under 1800-talet. Lasse-Maja har en samhällsposition som är ganska dålig. Lasse-Maja är tjuv, Lasse-Maja är fattig, Lasse-Maja är transperson. Lasse-Maja har oerhört lite makt över sin tillvaro, alltid beroende av andra människor. Det kan vara husbönder, det kan vara poliser, det kan vara personer med maktpositioner på alla möjliga sätt. Det är också en massa personer utan någon egentlig samhällelig makt, men som har makt över Lasse-Maja. En fattig bonde som kör den här fångtransporten för att ta henne till fästningen. En prostituerad väninna som avslöjar henne för polisen. Eller en flickvän som plötsligt bestämmer sig för att säga att det där är inget riktigt fruntimmer, det är en kar. Och då tvingar Lasse-Maja att fly. Så frågan är då, vad gör en maktlös människa för att få makt över sin situation? Det Lasse-Maja gör, det är att skratta. Och i de här skratten så blir hon efter ett tag oerhört skicklig på att få alla andra med sig och få folkmassor med sig. Det finns till exempel en händelse när Lasse-Maja gör sin sista resa genom Sverige på väg mot det här livstidsstraffet i Marsland. Vid det laget så är Lasse-Maja mer känd än någonsin tidigare och har blivit oerhört populär. Och så sitter den på en sån här fångtransport i bojor liksom. Och då satt man på en öppen vagn så att folk kunde titta på en och skratta åt den och kasta saker på en. Men de kommer till Västerås. Och det här är det stället där Lasse-Maja tidigare har varit förlovad med en bondpojke, Jan. Och plötsligt så får han då syn på sin gamla fästman i folkmassan. Och då står det så här. Kom hit, Jan, ropade jag, så ska vi gifta oss. Vad säger tjuven, är han galen? Kom blott, det är nu hög tid att vi förenar oss. Du har så ofta svurit vid min säng en evig trohet och lovat att älska mig i nöd och lust. Sätt nu ena foten i blacken och handen i handkloven, så blir vi varandras följeslagare genom livet. Och den här folkmassan som såklart känner till hela den här historien blir oerhört förtjust och tycker att det här är väldigt kul. Den här bondsonen Jan däremot, han blir förstås väldigt generad. Och blir då så desperat, skriver Lasse-Maja, att han spottade mig i synen. Men vad Jan inte riktigt har fattat, det är att det är Lasse-Maja som har kontrollen över den här situationen. Och det är det som är oerhört märkligt, därför att det är Lasse-Maja som sitter fängslad på väg till livstidsstraffet. Det är Lasse-Maja som sitter i handklovar. Men folkmassan är på Lasse-Majas sida, trots att den här Jan alltså bor i det här samhället och av allt att döma är en liksom respekterad samhällsmedborgare på alla sätt. Så att när Jan spottar Lasse-Maja i ansiktet och Lasse-Maja inte kan försvara sig, så går istället folkmassan till Lasse-Majas försvar och blir så arga så att de börjar slå den här Jan med sina piskor så att han får fly från platsen. Och på det här sättet så ändrar Lasse-Maja på spelreglerna precis hela tiden. Han ser till att det inte är den rika bondsonen som vinner över den fattiga, fängslade tjuven, utan tvärtom. Istället så misshandlar folkmassan bondsonen och kastar istället upp en massa pengar åt Lasse-Maja på den här kärran. Folket skrattar överhuvudtaget väldigt mycket i Lasse-Majas självbiografi, däremot så skrattar
aldrig överheten. Den här skämtsamheten hjälper inte Lasse-Maja ur några knipor, utan snarare tvärtom. Ofta är det så att han får värre straff för att folk blir arga på en. Och just de här människorna som då har den egentliga makten, den samhälleliga makten över Lasse-Maja. Så att istället så är Lasse-Maja hela tiden utsatt för andras övergrepp och utsatt för andras makt. En av de intressanta sakerna med den här självbiografin, det är också att Lasse-Maja beskriver sin utsatthet som en arbetarkvinna. Och det är särskilt intressant för att vi har oerhört få berättelser av just arbetarkvinnor från den här tiden. Kvinnor skrev inte några självbiografier, arbetare skrev inte heller några självbiografier, arbetarkvinnor skrev det definitivt inte. Så att kvinnliga självbiografier från arbetarklassen, det är nästan om inte riktigt lika ovanligt som trans-självbiografier. Men det Lasse-Maja faktiskt gör ganska ofta i den här självbiografin, det beskriver just en verklighet som den utsatta arbetarkvinnan. Den beskriver hur det är att gå på marknad och bli utsatt för våldtäktsförsök, att behöva vara rädd när man går ensam på stadens gator om natten. Han beskriver också hur polisen utnyttjar sin makt och hur den måste sitta i en polismans knä och bli tafsad på för att försöka undkomma ett fängelsestraff. Det här är en berättelse som väldigt sällan berättas om Lasse-Maja, och det är just därför att forskningen ska jag egentligen inte säga, för det finns egentligen ingen forskning om Lasse-Maja förutom den som jag håller på med. Men när man har pratat om Lasse-Maja så har man hela tiden pratat om Lasse-Maja som en man som klädde ut sig. Och det gör också att man har missat den här helt unika berättelsen om arbetarkvinnors utsatthet som finns i den här självbiografin. Men Lasse-Maja är hela tiden i grunden maktlös, och det enda sättet för Lasse-Maja att ta kontroll över sin situation, det är just att skämta med makten och på det sättet vägra gå med på spelreglerna. Och självbiografin är förstås en väldigt viktig del av det här. Det finns oerhört många berättelser om Lasse-Maja, till exempel alla de här småtrycken som jag visade bild på tidigare. Men alla de baseras på det Lasse-Maja själv har skrivit i självbiografin. De är visserligen skrivna i tredje person, det är inte jag-form längre. Det är en starkt förkortad berättelse. Ibland så tar man bort saker som man kan gissa att Lasse-Maja kanske hade velat ha med. Allt eftersom tiden går blir de också ganska uppstädade, och Lasse-Maja blir just mer heterosexuell och mer maskulin. Men vad man än tycker om de här berättelserna så baseras de fortfarande på just den här självbiografin. När den här självbiografin skrevs så var Lasse-Maja som sagt redan kändis, så det måste ha funnits hur många muntliga berättelser som helst. Det finns också en massa tidningsartiklar om Lasse-Maja. Den här berättelsen har spridit på oerhört många olika sätt. Så att det Lasse-Maja gör när han skriver självbiografin, det är på ett sätt att ta tillbaka makten över den här berättelsen. Genom att skriva ner sin egen berättelse så ser Lasse-Maja till att det är just hans egen berättelse som blir den som lever kvar. Därför att oavsett vad man tycker om hur 1900-talsversionen av Lasse-Majas liv ser ut, och själv tycker jag att de är ganska dåliga för det mesta, så är det fortfarande så att Lasse-Majas självbiografi finns där. Den finns tryckt, den har getts ut i en mängd olika utgåvor och finns fortfarande att läsa. Så att det man kan göra fortfarande är att man kan gå tillbaka till självbiografin och faktiskt ta reda på hur Lasse-Maja själv ville att hans liv skulle beskrivas. Den här finns fortfarande att köpa på närmaste antikvariat. Den finns också att ladda ner gratis på nätet på litteraturbanken.se. Och det gör att vi fortfarande, oavsett de här 1900-talsförsöken att göra Lasse-Maja till en lite tråkigare person än vad han egentligen var, har kvar den här ursprungliga berättelsen. Och Lasse-Maja skriver i inledningen till sin självbiografi att mina klokaste anlag har ofta gått baklänges. Och jag tror att man kan se det också som en bild för hur den här självbiografin faktiskt har lyckats leva kvar trots allt. Och trots alla försök att göra Lasse-Majas liv
helt enkelt lite mer straight. För just genom att växla kön och skämta med makten så tar Lasse-Maja makten över sin situation och vinner på det sätt även de gånger som hen förlorar. Tack så mycket. Är det någon som har en fråga? Ja, vi kan gå runt med mickarna lite. Så om någon har något de undrar så är det bara att vifta till. Hej, tack så mycket. Jag undrar lite över namnet Lasse-Maja. Om du vet om det är självvalt, om hen kallade sig Lasse-Maja oavsett om hen levde som kvinna eller man och så vidare. Bra fråga. Så här är det. Lasse-Maja får namnet Lars när den föds. Och sen så i tonåren så är ni ihop med en tjej som heter Maja. Och det är så hela den här liksom könsväxlingsperioden börjar. Eller så hen beskriver det i självbiografin. Att de är hemma hos hennes föräldrar en dag. Och sen så får Lasse-Maja för sig att ta på sig hennes klänning. Och då tycker hon att Lasse-Maja är väldigt snygg, helt enkelt. Och springer och hämtar sina föräldrar som också får titta. Och så säger hon, är inte Lasse väldigt vacker som fruntimmer? Och då säger föräldrarna, jo, det är han verkligen. Oj, vad bra. Och sen så bestämmer sig då de här två för att ge sig ut i världen tillsammans som två kvinnor. Och då lånar även Lasse-Maja sin flickväns prästbetyg. Så att de försöker liksom dela på ett prästbetyg. Det är alltså en identifikationshandling som de behöver för att kunna ta ett arbete. Och från och med dess så kallar sig Lasse-Maja för Maja då, under sina liksom kvinnoperioder. Och sen så kommer det här namnet Lasse-Maja. Det är egentligen någonting som... Alltså man vet inte riktigt var det kommer ifrån. Troligen så är det från tidningarna som börjar skriva om stortjuven och liksom tycker att det här är ett spexigt namn. Och sen så får Lasse-Maja höra det här en gång när den är ute. Alltså Lasse-Maja vandrar oerhört mycket över Sverige, liksom går fram och tillbaka. För att så här, ja men dels för att hitta jobb och för att fly och av alla möjliga olika orsaker. Men under en av de här vandringarna så får den i alla fall höra liksom hur en människa pratar om så här, Lasse-Maja stortjuven. Och då skriver ni i självbiografin att det var första gången som jag hörde mitt rätta namn. Och sen så kallar den liksom sig själv det här. I alla fall i självbiografin. Jag antar att i verkligheten så gissar jag att han kallade sig för Maja, men det vet du inte så mycket om. Liksom. Så. Några fler frågor? Sista chansen eller på så här. Ja, om ingen undrar någonting mer så vill jag bara tacka Sam igen. Tusen tack. Tack. Tack och för att ni lyssnade. Så har vi en liten gåva från oss här på KB. En liten KB goodiebag. Coolt. Och jag kan passa på också att informera er om att, som ni kanske redan har sett, så är det här en föreläsningsserie då. Och nästa tillfälle blir redan den 25 november och då är det Daniel Pedersen som föreläser om Nelly Sachs. Så det kommer också bli en väldigt trevlig kväll, så att ni är varmt välkomna tillbaka då. Så ha en fortsatt trevlig kväll och tusen tack för att ni kom.